Bröderna Gurka. På tisdag. Hallå där! Köp blåbär! Hallå där en gång till! Köp en tunna till! Vad är det för alla dysterkvistar? De säger att de ska till Indialand. Men jag tror att de bara vill komma in i vårt grönsaksland. Släpp in dem! Berit. Snyggaste blomkålet, Berit. Berit, släpp in dem. Berit, släpp nej, in dem. Nej, inte. Nej. Över min stuvade kropp. Milde klorofyll, vilket vatten! Vi gurkor vet att ställa till med fest! Inte för inte vi består av 95% vatten! Och 5% gurka! Brorsa, nu kör vi 5% gurka! Här dansar här gurka, både balsam och sörka. Här dansar här gurka, både balsam och sörka. Kom, vi är med. Ja, jag är du med nu? Okej. Här dansar herr Gurka, både valsommarsurka. Här dansar herr Gurka, både valsommarsurka.